Ja, som ni ser här så har Martin fångat en så kallad storgädda. En trophy. 40,5 mil. Det är ingen trophy. 41 är en trophy, älskling. Nej. Jo, 41 är en trophy. Ja. Runt 2000 så började jag kolla en massa YouTube-klipp. Köpte en hel del fiskefilm av en kille som heter Bob Meschencomber. En amerikansk gäddfiskare som fiskade jättemycket i Kanada. Han hade en film som heter Gators of the North som var, alltså det var helt avstående. De stod och drog 1 miljard med metersgäddor på små jiggar som såg ut som små ödlor. Sen den gången så har jag alltid velat åka hit. När jag fyllde 40 bast, då hade de samlat ihop ett överraskningskalas till mig. Och sparat ihop massor med pengar till mig så jag skulle kunna komma iväg på en gäddresa i Kanada. Första resan jag gjorde till Kanada, då åkte jag till ett ställe som heter Lake Waskiwaka. Gäddfisket var helt sanslöst, men det var inte så mycket stora fiskar. Av en tillfällighet så fick jag höra talas om Taltson Bay. Jag snackade med Martin Brunberg, metspyggare, om att åka hit till det här stället. Och han sa, fan vi åker hit. Vi bokade en resa mitt i sommaren, åkte hit. Och vi tänkte så här, det vi har hört om det här stället, om ens en tredjedel av det är sant så kommer det vara himlariket. Varenda jävla ord vi hade hört om det här stället var sant. Mitt i sommaren drog vi över 36 trophies. Jag tror vi drog ett 50-tal meters fiskar och ja, runt 1000 gäddor på en vecka. Vi bokade direkt en ny resa året efter, men då åkte vi lite senare. Under den resan så drog vi över 100 meters fiskar. Vi drog 60 stycken trophies och hade vårt livs sanslösaste fiske. Jag har länge velat drömt om att åka hit och försöka filmatisera det här och göra en skildring. Så jag frågade Jens, Rickard och Filip om vi inte kunde åka över. Alla tre sa ja. Vi packade våra väskor, drog iväg. Våra förväntningar har ju varit liksom på topp. Nu är det halvvägs in. Fisket som vi har upplevt under den här tiden, det är svårt att beskriva med ord. Det är bara att se det. Om någon någonsin frågar er om ni vill åka hit, eller om ni får tillfällighet av att bara göra det, tveka inte en sekund. Samla upp varenda tompava ni kan, sälj allt ni äger, åk. För om ni är gäddfiskare och får testa det här, herregud säger jag bara, åk! Glaskasta där. Vilken stor gädda det är där. Nu driftar vi på den. Jag kommer rakt nu där. Kolla, där, kolla. Ett, två, tre. Ja, sånt här händer nog bara i Taltson Bay, tror jag. Ibland behöver man sova mer än vi har gjort i natt i varje fall. Men fiska ska vi. Vad är klockan? Klockan är 3 nu.
Vi har sovit, eller jag har sovit exakt 27,2 minuter. Men vad gör det? Vi ska ju till gäddornas paradis. God morgon. Vi är skitpigga. Jag förstår det. God morgon. En i alla fall. Yes. Så ja. Kan vi fiska? They don't have them in Canadian Tire. Fan vad coolt. Fan vad coolt. Once we land, you'll also be trying to squeeze through there just to catch us, just so you know. Ready for some pike fishing? Yeah, I'm ready. Not a big beaver either. Boys, Big beaver. nu börjar äventyret.
förväntningarna då pojkar? De höga? I get to see your new baits in action there. Get out of your way. Yes, sir. How's that been? Jag är helt tagen. Det är så jävla ballt. Fan vad kul det ska bli. Min första gädda fick jag när jag var 10 år gammal. Och var med min kusin uppe i Norrland. Och det var helt sjukt. Jag trodde aldrig jag skulle få en gädda. Han lovade mig jag skulle få det. Och så var vi ute och fiskade i Stora sjön på deras landställe. Och så får jag min första gädda. Det var helt obeskrivligt. Så jävla kul. Sen dess har jag varit helt såld. Det är liksom... Den upplevelsen gjorde... Jag vill bara fiska gädda. Det är det enda jag vill göra. Helt sjukt är det. Ready to rumble, boys? Ja. Nej, han går ner i gräset. Ja. Rippar över gräset. Ska du bli galen nu, kompis? Vilken vacker firre. Fin fisk! Härligt. Svartsonkertail Junior, perfekt för ytligt shallow-fiske över gräset. Cool! Uff. Där så! Och den är ganska bra den här. Den är hyfsad, va? Jävlar vad stark den där var. Ja. Det är så starka de här fiskarna alltså. Bye bye. Thank you. Så här vi fiskar. Gärna handlina in dem. Jag kommer inte runt nacken på det. Men vi Jakoben. Mamsigt. Nej. Det var bara lite kraft kvar i den. Kan det väga 4,5? Där nu Claes. Inte en knyckning jag haft den. Nej, den klev av. Nej, den är kvar. Ja, här är en fin igen då. Ja. Oj. Den där har ätit. Whitefish eater. För ungefär 10 år sedan klippte jag min första riktigt stora gädda. Ända sedan dess har gäddfisket varit en väldigt stor del av mitt liv. Jag har haft riktigt höga förväntningar på den här resan. Och fisket vi har haft här de första dagarna, det är det absolut bästa jag varit med om i hela mitt liv. Betarna får enormt mycket stryk här för att gäddorna är verkligen
helt galna. De biter så jäkla hårt. Jag är tveksam om betarna kommer räcka hela veckan ut. Uff. Det är så jävla kul. Nej, ingen meter. Mycket fisk. Fin fisk alltså. Grymt vackert. Bra jobbat Så Robin. jävla kul när man ser huggarna. Tagit en paddel från en UV med crubber. Det har varit hett idag. Oh, första kastet. Kolla där. Så det är inte sant. Vilket jävla fiasko! Så jävla! Boom! Bravo brorsan! Snyggt! Ja, man krabbar färs i solskenet. Gillar UV idag, det är ganska tydligt. Jävla take alltså. Wow! Ja, vad säger man? Herregud. Get it back in. Awesome work, buddy. Boom. Your favorite color, huh? Yeah. You're up from the north, right? Yep. On the top From- of the world. From what town are you from? What's the name of the town? Inuvik. Inuvik. How far up north is that? It's the furthest north in the Northwest Territories. Really? Yep. Right at Holy the Arctic shit, Circle. man. And how many months of the year is the winter? 9 months. The sun is actually gone from October to the first or second week of January. And then the sun doesn't go down until July or August. But other than that, there's no sun. And you fished right out of the ocean as well? Yep. What kind of species did you catch there? In Coney? Yeah? Yeah. Cod? Oh, fish on. You're on fire with that spinner, man. Queen Kelly's rocking you. Nice fish, dude. Yeah. Got it right at the surface. Beautiful. Great work, buddy. Yeah. And how cold does it get up there? Like minus 50. Minus 50. Holy shit. And the cold is a different cold than around Yeah, here. it's from the ocean, so it's cold as fuck. It's like a dry cold up Yeah. there. Are there any polar bears up there? Yeah, there's polar bears in Tuck. I have a lot of family there too. All right. Tuck to Yuktuk. It's right on the Beaufort Sea. Okay. I haven't seen polar bears, but I've seen it on the news. Yeah? Like, you know, because home's pretty expensive to go there. Yeah. It's probably about 1,600 there and back. Wow. Yeah, it's pretty expensive. For me though, it's not so bad. Because I'm in Iqaluit and Canadian North is partly owned by the Iqaluit, so we get kind of like a discount on flights. Yeah. But for anybody else, it's kind of Super expensive. super expensive, yeah.
crazy. It's $1,000 one way. Wow. From Yellowknife? Yeah. Holy shit. 10 000 för 1,5 timmes flyg. Wow. That's a nice tape. Yeah. Allihopa, det här är Garrett. Garrett är en av ägarna till Taltson Bay, Big Pike Lodge. My dad brought us out fishing. That was during about earlier in the year when we were beside the openings of the bays. And we're fishing that, and that's when my brother landed that high 40. I don't know how big it was. I think it was 47, pushing 48. So he was excited, right? He was young. And guests actually took that picture. They were happy for my brother, right? Oh, good for you, young man, right on. They took a picture and then they sent it to my dad, and then my dad decided to get it blown up. Caught my first trophy when I was about 11 or 12. 11 or 12, that's when I had my first pike on. I think it was 41, 42, something in that range. Young team. After that, I was hooked. I was hooked on pike fishing. First memory is actually being out here and seeing all the birds. I remember that since I was young. All the waterfowl birds, all the ducks and the geese coming in, just packed, right? And then hunting with my father, hunting geese, and then fishing for pike. And that's how I started to get into pike as well. My dad taught me how to fish a little bit. Brother was right into it. I learned a lot from my brother, following him, his tail, right? My older brother, he showed me how to use the rod, how to work certain baits. And that's when I started to fall in love with pike fishing. And plus, you're out there as a kid, right? And then you look, you see all these guys pulling out big, massive fish, right? Probably big as me when I was young, right? I'm like, oh my God, I want one of those, you know? Yeah, so that's when I started getting into it big time, yeah. How does that look? They're so strong, these pikes. So what's your relationship to the pike? Oh, you hooked one there as well. Fish on! Yeah, there we go. The McGrubber's in. It's a love-hate thing, you know? Yeah. Handling so many pikes since I was young, and it's kind of like that, oh, here we go again, you know, back in the boat with catching the pike. But then it has those moments where something great happens, you know? Yeah. You catch a big fight, and great time on the water with certain people, and then it's just that moment, right? Yep. But I mean, if you look at it, oh, fucking, that was a nice take. Holy smokes. These small buggers, they got some powder in them. But I mean, in the long run, if you look at it, these beautiful creatures are the ones that are providing you and your family. Exactly, yeah. So I mean, if you look at it over the years, have there been any changes in kind of the amount of fish or trends or? Yeah, in the recent years, well, this year the water's low. Yeah. It's about over 2 feet lower than the usual depth. Yeah. And the number of fish have dropped, but the trophies, from what I heard from the guys, the trophies are still all right. Yeah. They're a little bit down. Yeah. But they're about the same. It's just the number of fish, they said, dropped. Yeah. And that has to do with the water depth. Of course. Not much snowfall. Of course. Yeah. Yeah, fishing has kind of slowed down from when my dad first started over 30 years ago. Yeah. When he first started fishing this area, the water was a lot higher than, I would say, about 8 to 10 feet deeper. Yeah. That's how this whole area was back then. And obviously with that water depth and that, they were a lot tighter in, my dad said. These areas, they're still here with all these weeds right here. Yeah. Still, but back then he said they were tighter into the bays. Even mouths of the bays during July, they were even in there because the depths were a lot deeper, right? Yeah. A little bit cooler. Sure.
Yeah, So what do fishing you think? Do you think that the weeds always move around as well? No. Because we notice that where I come from, depending on how hard the winter's been, that the weeds are like changing areas. Really? It's almost like the ice takes the weeds with them. When it's, oh, that's a nice take. That was a nice hit. I lost him. Shit. Never get enough of those. No. Oof. That's why we do it. Every turn on the reel is like waiting for Christmas. Exactly, right? You never know, right? Yeah. You never know what's gonna happen, but you're waiting for Christmas. You know it's gonna come. Yeah. It's just a matter of time. Yeah. I came out and I was just playing with it on the side there. It's a good one, dude. Oh shit. I came out of nowhere. You just popped right up. Oh. Go, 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 go. Well, this is how Garrett rolls it. Woo. That's a fucking tank, dude. Get That's the belly. like a 45-incher, dude. This is a 10-kilo fish. Holy smokes, dude. Oh, nice beauty. Not a mark on her. This one is a 10-kilo fish. I was just messing around with the lure to make sure it was swimming okay. Look, checking it out, then whoo, he just came out of nowhere and crushed it. Yep. Oh, holy cow, man. Dude. Jesus, look at that. Buddy. That's a tank, dude. Yeah, 45 3/4. Okay. You're on the 22-pound club, buddy. 22 pounds? Yeah. Yes! 22 pounder. 10,7 på den här. Oh, dude, you're on fire, man. Yeah, man. I love it. I love it. Vi säger då McRubber Power, liksom. UV herring McRubber. On top of Does the trick. Wow. Glaskastare. Åh, vilken stor gädda det är där. Där står den. Åh, nu driftar vi på den. Han kommer rakt under. Kolla, där, kolla. Jag ser. Åh! Vad roligt. Bra guidat, grabbar. Kasta ner! Jensa fick på en fisk. Rille fick på en fisk. Då kommer det ut en lite större fisk. Jag vet inte hur stora det är, ser jag. Och vi driver över den här fisken. Jag får gräs på mitt bete, försöker kasta efter den. Plockar av gräset, ser fisken kommer under. Lobbar ut betet mot den och den klipper direkt. Kom här. Fan vad sjukt det var. 1, 2, 3. Oj, oj, oj. Vilken grej alltså. Herregud. Ja, du slängde i det. Holy shit. Såg ni den hög? Ja, Jag bara lobbade ut. Jag hade inte ens tacklat vad jag på. Jag bara slängde i den. Det bara kom. Ajabaja.
Ja, det är samma grabbar. Och bra och guidat. Vad tog du på för något? UVn såklart. UVn. Snyggt Rille. Fin, Det jävla fin fisket fisk. är så jävla sjukt. Fan, helvete. Där, ja. Åh jävlar alltså. Vette killar alltså. Så ska det vara. Jag klippte paddeln i första hugget. Nej. Det går inget bra för mig med mina paddlar idag. Kolla. Shit, den där var riktigt lång alltså. Det är svårt att se. Eller? Shit vad det är spön och grejer. Oj, oj, oj. 39 bara, förlåt. Ja, men Jesus. Om man tappar lite perspektiv tror jag. Ja. La vad fet den var. Kommer nästa. Så den här var lite längre. Finns det en så här bra fiske? Så? Helvete vilken fin. 40. 40? Japp. Snyggt. Boom. Vilka jävla kingar ni är grabbar. Helvete vad ni levererar. When the morning's standing at your door, brighter than all mornings come before. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Don't be late. When the day is longer than the night, the road ahead is clear and in the light. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Don't be late. Don't be late. Say first. That smoked that thing. This is a big fish. Yeah, this is a big one. This is a really big fish. That's a giant man. Nu pumpar hjärtat på gamla pappa här. Oh gosh. Där har du inte jävla lyckat. Holy smokes dude! Fantastiskt. Vilken grej! Kasta, kasta! Det är ungefär som italienarna säger. Pasta, pasta, pasta. Så vi säger kasta, kasta, kasta.
Ja! The bling bling. Fan, en helt annan vind idag. Ja, det blir det helt. Jag tror nästan vi kan börja fan där uppe och bara... Från den stocken och... Vi kör på det här nu, får vi se om det är någon hemma då. Nu är den extremt nära den där fågeln. För hugger de inte för? Vad fan? Bra Klas. Perfect. Jag har lite mulet här idag, lite overcast. Bra vind. Känns som riktigt skönt storhetsväder idag. Vi får se vad den här dagen kan ge. Ni behöver inte känna pressen av att bara fiska med McRubbers. Det kör man vad precis det ni känner för. Det är inget fel på McRubber. Så det är glödhet idag. Skojar alltså. Tog ju bara stopp när du gjorde mothugget. Det är en plussare. Jävlar vilken gädda. Fy fan vad grym. Magiska väl. Magiskt. Vilken pirr alltså. Holy shit. Alright. 45-25. Så, och så behöver vi en säck. 11,08 minus säcken. Vägen ifrån. Ja, det är en plussare. Fan vad grym han är. Grymt. Nej, det är du som är den gubben. Vad fan, värsta maskinen. Hörru. Ja. Grattis. Fy fan vad kul. Fy fan vad grymt det var. Värsta maskinen alltså. Ja! Jag såg vad det mothugget, det bara tog stopp. Ja, vad säger man nu Rille? Fan, jag skulle ha tagit den där av det. Herregud, vilken jävla fisk. Visst fan tog det bara stopp på mothugget där? Ja, jag såg det. Bara vibrerade det. Jag lägger av. Jag orkar inte med sånt här, mitt hjärta. Lägga sig in på hälsa hemma för det här. Jag får hjärtattack i. Det känns som det är mycket fisk här. Det är smällar och kontakter, följare. Nästan man skulle slänga ankaret här. Nej, just det. Kolla där den där killen. Våran bryscha. Där ser du! Nu har jag en till. Oj. Det här går tungt. Oj. Ja, den här tror jag är bättre. Inte loss nu. Stackarn. Kommer här. Ja, den är en kloss. En kloss. Någon som har lust att landa den här. Ja.
Vad vill du ha en gång? Kolla här. Oh, shit. Den där är stor. Den här är jättestor. Det är en plussare. Ja. Helvete, den här är riktigt jävla god. Yes! Åh fan. Ja! Fy fan. Vilken snubbe. Andra klassen idag. Fjärde trofén. Lägg av alltså. Jävlar. Det är en 46. 46 på pricken. Sådär ja. Nu bajsar den så den väger lite mindre. Ja. Du måste hjälpa den. Nolla. Så. Ja, 10-5. Yes! Vad är det som händer? Vilken jävla dag. Oh. Här är det inte hett. Här är det glödhett. Fy fan. Jag måste sätta mig ner och sätta. Fy fan. Världens bästa vete. Mwah. Nu tar vi en till. Ja, alla sagor har ett slut. Det här är vår sista drift för den här gången. Och Rille, maskinen, han är i full fart. Jens, Mr. Slayer. Och jag känner mig jävligt tillfreds. Så är det. Vilken jävla vecka. Så enkelt är det bara. Så nu ska vi bara lägga in sista växeln här och se om vi kan rappa upp några till. Sen blir det kanadensisk frukost, packning och någonting mer. Sista driften boys! För fan! Kom igen nu. Vet ni vad grabbar? Det var light. Det var light. Det är intressant. Nice. Grymt gubben. Det där är ingen dålig. Fy fan. Vad fan säger man? För 500 gäddor, då blev det en månad. 501.
och jävligt bra varit här, men det är tufft att åka. Blandat, det är sorg och så jävla underbart också. Helt perfekt. Jag känner mig faktiskt väldigt drabbad. Ja. Jag är väldigt nära till gråt. Ja, det är helt Ska vi kinga på att vi kanske åker tillbaka? Ja, det tycker jag absolut. Det är så här. The reason why we get so much pike and the massive pike that are here, they're constantly eating, they're healthy, is that you got this cold water, really cold, and good feeding supply. They grow big, they grow strong. A lot of current in this river, and they're constantly against the water, fighting that current. And this area's got it all, everything. It's got the bay for spawning, it's got the runoff of the bays where you got the openings. After they spawn out, they come in that area to start feeding. That water's cold, ice out is gone. Just that area is open. You got walleyes, you got inconnu, you got whitefish in that area. But roughly, this whole little area over here all summer is pike paradise. Yeah. Tulsa Bay, where pike dreams come true. We're here. Yeah. Thanks. Det är ingen liten jävla gädda eller? Det är addict! Woo! Fan vad roligt! I love it!